bro, tria. New drawing. Go, book same, tria. Låga, låga nu, kom igen! Hela tiden, bra, igen! Bra, hela tiden! Blockera kontra! Flera! Gå bom! Flera! Bra, bra, bra! Boxa också, lång boxning! Jesper, långa boxningar! Långa boxningar! Matchnummer 221 minus 57 här. Jonathan Borg, Kalvhagens boxningscenter. Och Staffan Hosseini, Ängelholms boxningsklubb. Bra, bra, igen! Igen! Blockera kontra. Nu då, kom igen! Kom igen, Jesper! Då, mera! Jättefin! Kom igen, Jesper, kom igen! Öka farten nu! Nu ökar vi! Kom igen! Plocka poängen, mer poäng! Boom, kom igen!